rifle and loot, drink up, me hearties, yo ho. We kidnap and ravage. Okay, vi har en piston. Yay! Kan vi? Levi! Da-da-da-da! Nice. Hey! What the fuck? Har det här skulle bli ganska Smart up, crew. Smart up. Smart up, crew. I see. Oh. Jag har inte diskuterat större, men böcker är så helvetes besvärliga att gilla. Det ser förfärligt ut utanför. Det är nästan till det. Till dig nu då, Stier. Kui är det alltid pillfulla squids i en sån här il då? Det ger... Så är det allt fullt. Det är cool. Faktiskt, det är så jag får göra ett Squid Temple Ja, den är så. Squid Temple. Monument. Ja. Gröven kör de ner än där. Ja. Ja. Det gör det också. Ja. Well, I that epic battle whole year now. Yes. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Jag två steg här, Simon. Ja, jag har stier själv. Damn it! Just där. I don't need your help, skirmisher. Oh ja? Damn it! Ha! Tack han. La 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 la. Hallå? Hallå, sätta baka så en röda spooky ut nu. Well, it's gonna get worse. Or the Halloween spirit there, shot there. Jag kan bli lyot. Wait, brottna böcker brottna. Man får kanske... Vad står där? Oh. I'm back. Jag vet kanske brukar pista till. Det visste man brukar allt långkurs. Det var bara skvält. Att det så du är för hela då, för hela då. Jag får alltid en gråt. This postman. Det är min hur ska jag säga? Only friends. Sudeklud. Ja. Suttetänk. Vi ser för det ska gå. Nej, det är hur ska jag säga det? Det är sån här kvit i hundren. Planke. Ja, det är liksom planke. Jag vet. Yes. Startväck. Swoozy. Suttetänk. Det är som sutta. Sudeklud. Kan du mot klot om det? Va? Oj. Sorry. Oj. Ja, du säger att de är värre än sutt. Ja. Ja, men människor ska leva som... Kottne. Klot Vad med hej boy, Skunkers! Följde det hemma nu. Hej men vad är... Skunker mamma! Nej, jag visste du var källa. Jag visste det. Okej. Jag får lägga ut till Flying German och grada sin Ja, jag ser. Jag vi skulle göra att de Project X till not so adventurous and stuff. Så jag där nu update kommer som bara vägen. Ja. Så tar vi nästa update hit. Ja. Det. Ja. Vi tar gå på staller. Oh, good point. Oh yeah. Ah. Diamonds, here we come. More like obsidian. Here we come. No? Okay. It's in pocket at the now. Ja, Nej, jag stäcker vi jag svår. Alltså, I'm a changed man. Ja. I'm a changed man. I'm a changed man.
I lost my powers, man! Nej, jag hade mist bara lomman så här väck. This duck is dumb cause he's smart. Real smooth. Hej, jag kan göra många bumper hvis du vill. Thunder. Oh. Back up. Oh ja, mappa faktiskt är. Esbern. Och så Simum. Yeah. Du captain. Ja, mapporna. Ja, jag kan pengar i mappen. Rasta filer, yes. Det var väl något först. Så är det chatten. Oh, no! No! It's getting dark! No! No! You'll kill yourself! It's not safe for you, youngling. No. Youngling. Så nu är det Youngling. bad. Du kan så pissa chansen, va? Hur säger du det igen, Esbern? Youngling, huh? Det verkar som en där young man. Young man. Youngling! Youngling. There's no need to feel down, I said, youngling. Get your feet off the ground, I said, youngling. Cause you're in a new town and there's... Är du klar? Är du klar? Är du klar? Är du klar? Jag är klar. Jag snutte. Hey! Jag vet inte om jag uttalar det snart. Ja, Minion så... Ja, Minion sett. Ja, Minions norsk. Jag var ganska Hopp! Hopp! Åh, skjut! Ja, jag klarar att hoppa. Jag är helt bra till Så det. förresten är episoden heter Project X. Ja, alltså jag vet inte om hur länge vi har spelat nu, så tar inte mig an på. Nej, på gärna. Jo. Au! De har så kända... Börja då, jag tar... Jag hatar människor, de är... Lavare! Börja då, Det där! jag skulle läka blockera vägen, åh nej. Kanske inte. Go! Shit got real då. Okej, skulle vi må få fäder och obsidian? Ja, jag skriver till Excel. Men Travis Okej. Simon! Och Alltså... här är en bucket. Och... här är jaden. Och en bucket. Det är inte bara bucket. Det är ska vara färre att jag matten som vi finner. By the way. Det är jävla viktigt. Jag har inte sett nu. Jag var lycklig det. Jag har faktiskt lycklig. Jag vet. Gott Captain, gott. Gott. Real smooth. Okej, fish mig. Jag är slutet. Smoke face. There's no need to feel down. High five. And that. High five. Jag tar inte jatten vi. Jag ger tvär iron pickaxes. Jag vet inte vad jag vill ha hinna. Jag kan gå åt. Okej. Hjälpa dig. Jag kan Bird. Yeah. Bird. Okej, kom här. Åh, hej Hattie. Ge mig åter. Åh, tack. Skulle vi organisera kisten eller sin dröj? Jag orkar på det va. Kika på det här många regler då. But Esbern, your organization makes no sense. Okej, jag ger en iron pickaxe till det vi är nu. Allt att du också pickaxes alltså. Här är det.
Smoke face. Up. Smoke face. Det kan godt være hva det går. Ja, det går. Smoke face. Swimming in the ocean, causing a commotion, cause they are so awesome. Smoke face. Smoke face. Yeah. Smoke faces, Oh, smoke faces. shit. Oh shit. For gänga runt vid sån här sticky piston. Och är vi vid det så för det så var ötlen den serien baserad på det piston här bänder. Så utan jag ser piston så är det att vi dejer och servrarna krascha och unga finns ju natter och Lät som om att det sker där en eller då. Ja. Jag vet. han får aldrig nå finna natter! Expansion Axel. Nej, inte än. X marks the spot, yo. Ja, boja. Ett svart ok. Jag måste ge ett X. Aj! Oh. Dunka shit. Oh, I see. Man kan Esbern finns för regler som är pirate. Korks tänk en kista till skrävna. Säkert. Ja, det är en joy. Yeah. Ja, skoj. First rule of pirates. Don't talk about pirates. Don't speak of it. Okej, jag tar snart åt dig. Oh. Oh! Mm. Det är Captain's Secret Stash där. Men X. Jag kan inte säga. That's it då? Att det kanske. Så, det första är bättre. Okej, men det, vad gör då? Då är Captain med Okej, jag lovar mer på att göra exit. Skoj! Du är svart. Bara en rosa, jag kan ta för något. Jag vill lägga ett rosa. Hopp! Det är rätt att köra där. Jag lägger ett rosa. Smakfest. Levi, kan du lägga köra alla mål väck? Ja? Alla måltna väck. Bara lycka göra alla måltna väck. Och ta natta för er ivr. Och att ta för kjällnon. Och att... Oh. Levi, Där du körde på rätta maten, men jag vet inte om... Vi är inte så liksom nya land nu. Again, crossen blir alltid vara rejer. Ja, akkurat det som är kafferen heter Rosen. Är kafferen heter Rosen. Men excuse me, princess. Hello! Hopp! Hej! Du kan lida Ja, där. ja, kom. Du kan så lida Come at där. me, bro! Du kan säga det så rätt som du vill. Wait, jag snackar ut. Ja, jag vet inte. Man kan inte lita där först. Watch. Vad ska vi ta faktiskt brukfest ner mig? Jag nägar hot till att... Okej! Ja. Gör det! Don't shoot me, bro! Ja, skoj. Vill nägar släppa att Jag vill tagga mushroom upp. göra en kämpe mushroom farm. Ja! Ja, det är alltid som man Mushroom Kingdom. Ja, men åh! It's all the same. Bam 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 bam. Ja, jag menar vi Mushroom Kingdom. Så inte jag nu. Wait a minute. Mushroom Kingdom. Ja. Tillägga som... But what? Trust me with this one. Alright. Vi gör så ett ha så tydligen kan den där.
It's too long. Ikke ikke så er det fina. Yeah. Yeah, det är ett klo. Okej, vad ska jag lägga för inte? Okej, vi ser att det väntar. Hämta vi. Sorry, den första som kommer här. Kan det heta? Rejerklosser. Boyane. Yeah. Yeah. Only smarts will get it. That is why we now have a Smart-brary. Lyssna på sist det här rätt. Wait, what was it called again? Smart-brary. No. Stand for library. Right. Alltså, stand för laboratorium.